Någonstans. Shurevichi Asko. Roten är två. Jag kan ha lägre färde en gång och två killar. Här känns som jävla ja. Bara road har vi. Men bara i farmar i dum i huvudet. Nej. Nej Måns. Jo. Nej. Jo, jag tycker det. Du kanske tycker det, men då är du inte utbildad. Nej, alltså jag skojar bara, jag vet. Jag blev lite orolig. Nej för fan. Jag bara, is he trolling or is he trolling? You never know. Vadå? Vad ska vi... Så då? Jävlar vad han var otrevlig. Skinner, get the fuck out, take something else. Vill han inte, ska ta... Nej, han hade spelat, han valde Soldier först, men så bytte han innan jag hann byta. Oh, aj. Här går det snabbt. Oh, I'm a real big baller. Någon där nere. I've got you in my sights. Spela off också då. Nej. Får du som skrek nej i bakgrunden? Det var off. Nej, nu går jag ner. Alltså för många är laget i för fejiga alltså. Mine and you shall not have it. Oskar, hur gick gymmet idag? Nej, bra. Fast jag inte var där. Noob! Vad ska man vara noob för det? Måste ta sig till gymmet varje dag, annars. Du, det var fan inte en enda jävel där när jag kom dit. Det var en annan snubbe när jag kom dit. Tre eller? Nej, fan typ fyra. Det var riktigt jävla nice. Igår var det typ 50 pers där. När jag kom dit 3:30, nu när jag kom dit 4 var det en annan snubbe. Sjukt jävla nice alltså. Contesting point bar där. Fan Lucio, ett helvete att träffa ibland alltså. What the fuck? Vad ska jag? Jag har precis börjat ett game som Genoa och Litauen har rivaliserat mig i början av gamet. Oh. Jag är hur liten som helst. Tydligen till stor. Men fan, nästan tre gånger så stora som mig. Jesus Christ. Jesus Christ. I've got you in my stuck up on that. Alltså alla de här pelarna är för mycket för mig. It's gonna pillar hump your ass, boy. It's gonna make you daddy. Oj. Oh,
Är det vår eller deras? Han poppar sin ulti på mig där, get. Dangerino. I don't quit till the last round. Nice. Was jizzing all over that shit. I'm like, oh my god. OMG. Ready to move. Gang. Never know who to trust like me. Stuck up on my side. Before we finish super time, meet the Rasula Casinote. Hur visste du det, Jalle? Alltså, jag hade ingen lasan. Oh my god, har fått en spöklasagne, killar. Ja, men det är kinamat. Vad har du gjort med den? Okej. Okej. Excommunicated. Lord, nice. Jag trillade inte ner, men... Nej, men han trillade ner. Fint att trillade ner. Behöver du HP, eller? Ja, fan. Den hela inte till mycket, eller? Jag skulle resten av tiden. Det här kommer att få dig bättre. Spadio. Vi måste börja nappen. Lätt för herr Roadhog att säga. Pump the jam, pump it up. I've got you in my sights. While your feet are stumped. Aj, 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 kan han sluta med den där? Hacksaw. Tar de tillbaka den? Jävlar vad bollen studsar när man slår den som han är. Va? Bollen? Är det med Måns? Spelar ni Overwatch? Ja. Det är hela boll i Overwatch. Basketboll här i landningsrummet.
Landning? Laddning. När man laddar. Ladda? Väntrummet. Jaha! Also known as the staging area. Ah, nu är jag död. Åh, oh, vad mig är så! Aj, aj, aj. Du är så. Yeah, yeah. Wow, wow. Jag är ingen roadhog. Oj. Åh, ska jag offra en alliance? Nice, bruh. Vi går i krig, sweet. Justice will be served. Nice. Took the point. Så du överlevde det där, Måns? Hon la sin bomb på mig. Amigos en geos, en geos. Ska vi testa den här lite? Flyga ner. När får jag en ny sån där? I helvetet. Vad är en sån där? När får jag min till mech? Torbjörn. Sturret kan väl kallas en mech, men... Alltså vi måste få en team kill, det är det som är så sjukt. Team. Alltså jag går ju runt och fucking med pistoler. Pistolerar man då? Nu så.
funkar Divas ulti? D-D-D-D-D-D-D-V-A. Det är bara att trycka på en knapp så exploderar den. Trycka på en knapp så får du ut. Nu måste vi ändå chilla lite så vi kan ta över det. Högen. Nej, där dog jag. Get the fucking there right now! Nej! Nej! Ni var här ju! Skojar du? Ni var till och med många. Det var inget med det, ja. Det räcker med en eller mindre. Så refreshas till. Oh well. Alltså, environment till så verkar också jävla mycket värda. Play of the game och sånt. Alltså döda blommor och sånt eller? Nej, alltså när man knuffar ut folk över stup och sånt. Jaha. Men ska vi lämna? Okej. Det är ju stilpoäng för fan. Hur fan lämnar man som grupp då? Nu klickar på leave game och sen så klickar du. Leave as group. Så. Är det en paus på el, vad är det? Nej, nej. Jag funderar fan på att göra mat nästan, alltså. Ja. Oh, det låter som en jävla bra idé. Jag tror jag ska göra det.